Men imorgon så har dokumentärfilmen om modehuset Dior premiär på biograferna i Sverige. Och vår modeexpert Emilia Depporet, hon har sett filmen och gått på galapremiären. Och där fångade hon lite svenska modepersonligheter för att prata om deras bild av den här designgiganten Christian Dior. Och vilka avtryck som han har lämnat i fashionvärlden. För det har han verkligen gjort. God morgon Emilia, eller hur? God morgon, ja men absolut. Och nu har ju då släppts en ny dokumentär som heter Dior and I som inte handlar om grundaren Christian Dior utan om den nya chefsdesignern Raf Simons. Jag förstår. Och i veckan så var det stor galapremiär förstås. Ja, det var härligt. Det var hela modemaffian var på plats. Designers och diverse modeintresserade personligheter. Så det var väldigt kul. För alla som inte var där måste vi titta på hur det såg ut. Självklart. Dior för mig är en av de mest bästa kreatörerna som finns. Det han har skapat, den svarta klänningen, så det finns ingenting bättre tycker jag. Former, shapes, det är någonting som man aldrig blir trött på. Jag får mycket inspiration av det till och med idag när jag gör damkläderna för J. Lindeberg. Så det är en otrolig inspiration. Jag skulle bara beskriva Dior med tre ord, vad skulle du säga då? Elegans. Ett ord till och med. Ja. Jag har bara börjat. Elegans... kultur och kvalitet. Ja. Kvinnligt, välgjort och edgigt med Raf Simons i spetsen. Klassiskt, framtänkande och modernt. Och de plaggen som man skapade då kan man fortfarande bära idag. Och då pratar man om riktigt stil och riktigt klassiska plagg. Mitt första Dior-minne tror jag är under mina studier i Paris. Då jag var... mannekäng hos Dior i couturehuset. Men då har du ju verkligen ett förhållande till Dior. Nej, inte till honom. Nej, alltså, det till vill huset. Säga, nej, just det. Jag har ännu inte ägt något Dior-plagg. Vill du äga ett Dior-plagg? Ja, jättegärna. Ge mig. Älskar ju såklart de stora klänningarna och stora lyxiga sakerna. Tycker det är härligt med lyx. Du bär ju faktiskt någonting från Dior på dig ikväll. Berätta. Ja, tyvärr är det ju bara skorna. Men man får väl vara glad för det. Berätta om dem. Ja, de är världens skönaste skor, fast de ser ju helt omöjliga ut. Fantastiska. Men som ett par praliner. Det är Chanel och Dior som är couturen för mig. Så det är, när jag åker till Paris och besöker Dior-husen där så det är lite religiöst faktiskt för mig. Så det är couturens gudfader. Vilken gala premiär. Den var bra. Jag tyckte Linda uttryckte det bra där. Jag älskar lyx. Ja, det var så härligt. Men berätta mer om modehuset Dior, Emilia. Ja, men du tänker lite tillbaka i historien sådär. Ja, men det grundades då av Christian Dior som ju är en av de största genom tiderna som verkligen förändrade modet. Och 1947 så kom han ut med en kollektion som blev dubbad The New Look. Den hette inte det ursprungligen, men en chefredaktör för Harper's Bazaar i USA. När hon fick se plaggen, Carmel Snow hette hon, sa bara, det här är det nya modet. Wow, och det var efterkrigstid då? Precis. Och där, måste ju mottagits. Exakt, och det är precis därför jag tror att det blev så stort. För att kvinnorna gick ju under krigstiden i nästan uniformsliknande plagg. Man hade ju absolut inga kläder i garderoben ens, utan allt skulle vara slittålet. Och helt plötsligt kan man se en kollektion där kvinnan skulle vara oerhört kvinnlig. Alltså han hade liksom vadderingar på höfterna. Det var supertrådsmala midjor. Man lyfte fram bysten. Kvinnoformerna var verkligen det han älskade, och han älskade kvinnan. Han sa, efter blommor så älskar jag kvinnor allra mest. Och det här blev en sån succé. Mm. Men på den tiden, var det haute couture redan då? Eller var det ett bredare spektrum? Nej, det var haute couture som han lanserade då. Mm. Och det roliga var att the new look då, som de blev kallad för, det blev the look. Så helt plötsligt så blev det stora... Alltså telefonen ringde över Atlanten. Det måste liksom, kjolarna ska bli längre. Helt plötsligt så fick kvinnor panik för de kände vi har inte det här modet och alla skulle kopiera. Och på 10 år, för han levde bara 10 år till, så 57 så dog han av en hjärtattack. Så under 10 år så byggde han upp ett modehus som blev dominerande. Och gjorde då både haute couture, ready to wear, alltså vanliga konfektionskollektioner, men även parfymer, smycken och accessoarer. Mm. Så att det var en fantastisk kreatör, en visionär, men även en oerhört skicklig business affärsman.
Vilken spännande bakgrund och historia. Vad tyckte du om dokumentären då? Ja, men det är ju spännande då, för då lever ju fortfarande Christian Dior's ande kvar i dokumentären Dior Nine, men den handlar inte om honom. Man får följa hans röst återkommer gång på gång i dokumentären, men den handlar om då chefsdesign Raf Simons som får ta över 2012 och har 8 veckor på sig, en belgisk modeskapare, 8 veckor på sig att ta över modehuset och skapa en haute couture-kollektion, vilket är ju lite sådär. Man gillar ju filmer som är lite mot alla odds någonstans. Alltså, 8 veckor, det är ju nästan omöjligt. Det tar kanske 4 till 6 månader annars. Alltså ett plagg som ni ser här, de här bilderna, det är liksom ett sånt oerhört hantverk. Och det sitter en och samma person ofta som jobbar med plagget från början till slut många gånger och lägger ner tusentals timmar. Här i filmen så får vi se när de har sytt fel. Man måste ta bort några tusentals paljetter och stenar. Och då sitter liksom ett helt team och i panik kvällen innan den själva liksom visningen ska upp och få rätta till det här. Så att det är ju det som är så fantastiskt, att man får komma in och se hantverket. Mm. Har kläderna förändrats mycket genom tiderna? Ibland så känner jag att förändringar inte behöver vara så stora, för att riktig haute couture består ju. Så är det ju definitivt. Men det som är roligt då med den nya designern för Dior, Raf Simons, är att han har ju dels förvaltat arvet av Christian Dior, de här liksom klassiska, ikoniska silhuetterna som återkommer gång på gång. Men samtidigt så har han fört huset framåt och på ett väldigt modernt sätt. Han är ju nästan liksom... Han sitter inte och skissar, utan han samlar sina idéer. Han är väldigt, väldigt konceptuell. Och på det sättet så tycker jag att han har fört haute couturen mer kanske någon annan framåt. Men du som proffs, lärde du någonting av den här dokumentären? Ja, men det är ju för mig också... Jag tror inte att man behöver vara särskilt modintresserad för att uppskatta en sån här typ av film. Dels för att det finns den här liksom, tävlingen, ska han lyckas, ska han klara av att leverera kollektionen, men också att man faktiskt får följa med bakom och se i ateljéerna. Det är egentligen där jag tycker de allra härligaste karaktärerna utspelar sig. Det är två förstsömmerska, eller som man kallar premiär på franska. Och de är liksom, har funnits där och jobbat där i 40 år och kan allt om modehuset. Och den liksom, kemin som finns där i ateljéerna och paniken när man inte hinner. Och någon ska flyga till New York och träffa en kund som har köpt en klänning för miljontals kronor. Alltså, det pågår ju ett arbete som är så spännande att få se. Vilket faktiskt man inte alltid får komma bakom och titta. Mm. Och där finns det ju massor historia i det lilla. Ska vi titta lite på kläderna du har med dig här? Ja, precis. Nu är ju så här, nu fick jag uppdraget att ta med mig då plagg som var Dior-liknande, och det är faktiskt omöjligt, framförallt när man ska prata om haute couture. För det är få som har råd att köpa äkta Dior. Ja, och det finns, alltså haute couture kan inte återskapas på något sätt eller kopieras. Men däremot så tycker jag man kan titta lite på plagg som finns i butik nu till hösten, där man kan inspireras av kanske siluetten Dior. Om vi börjar på närmast oss här, så har vi en jacka i tweed från Acne, svenska Acne, och där har man ju verkligen återskapat den här smala midjan kontra de här rundade axlarna som då Christian Dior tog fram med sin så kallade bar jacket. Det var liksom en silhuett. Nu är det här på inget sätt... Jag tror inte att John Johansson, som är chefsdesigner för Acne, har inspirerats av Christian Dior, men det är ganska kul som kunde man kan ändå hitta små tecken i tiden att det ändå finns kvar. Måste ju finnas där omedvetet om inte annat, ja, säkert, kanske. Om man är skolad. Vem vet, men det var i alla fall min lilla tolkning. En modern Christian Dior-jacka, fast i väldigt cool tappning. Och sen i mitten så har vi en klassisk svart klänning. Den lilla svarta återkom ju också i Diors kollektioner såklart. Men där kan man också se de här rundade axlarna på klänningen och en smal midja. Och framförallt som vi fick se där, själva det fodrade tyget som är vitt och svart i kombination var ju väldigt Dior-likt, i alla fall i början, och återkom ju också en oerhört klassisk färgkombination såklart. Och sen längst bort så har vi en höstkappa i grönt som faktiskt skulle kunna vara hämtad ifrån Raf Simons då höstkollektion för Dior, alltså inte couturen utan ready to wear. Där hade han mycket så här herrlika liknande kappor, dubbelknäppta, och de fanns en och annan grön också, så att den kan man plocka upp på en svenska Another Stories, och klänningen kom från Stella McCartney. Om man gillar Dior-andan av kläder. Ja, men man ska alltid, historiskt ska man alltid liksom, kan man se modehistoria kan man alltid plocka små tecken i tiden. Ja, och du har ju på dig ett par fantastiska skor idag, ja, som Maria Kirklido tror jag hade på sig också på galapremiären. Exakt, vi har lite skor här. Jag känner att jag har ju inte möjlighet att bära Dior från topp till tå, men jag kör lite som Marina där. Jag gå loss på skorna istället. Små praliner. Verkligen. Men du, Emilia, om vi ska avsluta med ett betyg till filmen i sann Ronny Svensson anda då. Hur många solar skulle du ge den här dokumentären? Jag är ett superfan av Raf Simons som är chef. Alltså, jag är ett jättefan av honom, och jag tycker att det är underbart när ett hus släpper in, man får se bakom kulisserna, och jag är en
Optimist, jag säger verkligen fem. Är det fem solar eller? Ja, det är full pott i så fall. Han är nästan aldrig full pott. Men jag är lite snällare än han är. Jag är ju inte filmkritiker, så att, jag är bara modeälskare. Från och med nu så kanske du är det. Exakt. Eftersom du är så generös. Men nej, vad spännande. Vad kul, jag måste se den här dokumentären givetvis. Tack snälla Emilia. Ja, kul att komma. Mm.